liten besvikelse såklart att vi tappar den ledningen som vi har. Och första halvlek så spelar vi kontrollerat och vi tycker att vi har tagit det mesta. I andra halvlek så får de ju en drömstart och det påverkar oss lite grann. För att jag tycker att den första delen av andra halvlek, den är vi inte speciellt bra på. Så att jag känner att vi vill göra om lite grann på mittfältet och få in Tobias och Wille som är tekniskt skickliga, duktiga passningsspelare och försöka få tag i spelet igen. För det tycker jag inte vi hade riktigt under den perioden. Så där gick väl det. Och de hann ju göra 2-1 där och då kände vi på slutet att alla i ÖSK är beredda att göra precis allt som krävs för att vi ska klara den här situationen. Och jag är inget undantag, utan det som krävdes idag det var lite att vi skulle chansa lite eller att vi skulle spela lite högre med Iller och Mange. Och om det är vad som krävs idag för att vi ska ta poäng, då gör jag det också. Så att det betalar sig till slut. Så det var ju skönt. Fantastisk styrka, karaktär, moral igen utav detta gänget. Och jag är inte förvånad, men jag är jävligt glad att de får visa det på planen. Men jag hade ju hellre sett att vi hade haft en poängare som vi hade kunnat förvandla till en trepoängare. Men nu var det noll poäng som vi fick förvandla till ett poäng. Så att, vi får ta det och så åka vidare. Mm. Vad är det som händer i ett sånt läge när det går så snabbt och 1-1 kommer så fort i början på andra halvlek? Ja, det... Vad händer egentligen? Jag ser ju en stor prestation av Dinko Felic istället, som är en väldigt stor spelare som är svår att hantera. Och inte bara det att han har storleken, för han har faktiskt bra teknik också. Duktig avslutare. Så att det är en kvalitetsspelare de har där. Och vi får inte riktigt tag i honom i den situationen. Nu var det precis i början av halvleken, men de här situationerna kan ju dyka upp när som helst under matchen. Men jag mer att han gör det väldigt bra än att vi gjorde något speciellt stort misstag där. Kanske misstaget var att vi låg på honom för hårt så att vi kom på fel sida om honom. Det kanske vi kunde ta lite lugnare där. Men jag har inte bilden helt klar för mig där heller. Så att men det kändes mer som att det var bra gjort av honom. Vi hade 1-0 ledning i halvtid. Hur gick snacket i omklädningsrummet då? Nej, vi behövde inte ändra eller förändra någonting, utan vi behövde bara hålla oss fokuserade och koncentrerade. Och vi är uppe ett par minuter innan och gör lite värmningsövningar just för att vi ska vara på gång när matchen börjar i andra halvlek. Det blir ju inte så är det ibland. Mm. Vi väntar Norrköping hemma på onsdag här. Vad tar ni med från matchen? Mm. Ja, det är moralen. Det är ju hur starka de här killarna är mentalt. Som sagt, jag är inte förvånad att vi är det, utan det är vad jag ser vecka in och vecka ut. Men jag är ju glad att de får visa det. Vi vände ett underläge mot Kalmar till 3 poäng och idag nådde vi fram till 1 poäng. Så att det finns en mental styrka och en optimism i detta gänget som är imponerande. Och det måste vi ta med oss till onsdagens match. Men i övrigt så det är lite småbitar som vi måste prata om. Jag var inte riktigt nöjd med passningsspelet under vissa sekvenser och det tycker jag att vi bör kunna skärpa till. Och, små grejer, allt som det alltid är. Mm.